Harald Blåtand, han blev döpt 964. Och han blev döpt av en biskop som hette Poppo. Och året efter 965 så står det i den krönika som Thomas Jelski och jag har hittat, som är nedskriven på 990-talet, som inte tidigare var känt, Gestavulensis, att det står så följande: Poppo nominerade nya biskopar till Jylland och Själland, och därifrån skulle missionärsbröder skickas till avlägsna länder som Tjonvjue, Norregia, Kutlandia, Bogenvjue och Sveonia. Tjonvjue, det är Skåne. Man skulle alltså sända missionärer till Skåne 965. Norregia, det är Norge. Kutlandia, vi vet inte, vi tror att det är Gotland. Bogenvjue, det är med stor sannolikhet Bornholm. Och Sveonia, det är svearnas rike. Uppe är vi Uppsala. Under många år så färdades jag, min hustru och vår hund Anton i en husbil, 4000 mil totalt under 10 år, runt om i Sverige för att se på, dokumentera och filma olika platser som hade med den vikingatida och den medeltida historien att göra. En dag så kom vi till Husaby. Husaby ligger i norra Västergötland. Och enligt legenden så ska det vara här som den svenska kungen Olof Skötkonung år 1008 blev döpt. Kyrkan är ju mycket gammal. En fantastisk kyrka. Som ni ser här så tar sig Kristina och med hund ner för den branta trappan ner till själva källan. Den är ju väl inhägnad och man får ju lyfta på locket för att se det här rätt så smutsiga vattnet faktiskt. Och runt om den här källan så finns där lite inskriptioner som svenska kungligheter har gjort i mer modern tid när de har besökt denna historiskt viktiga plats där enligt legenden den första svenska kristna kungen blev döpt 1008, Olof Skötkonung. Det kan man ju läsa också på den här skylten som ni ser här. Men vad är då historien bakom detta här? Ja, vi har den så kallade Sigfridslegenden. Den är visserligen först från tidigt 1200-tal, så man kan ju inte vara helt säker på det som står där. Men det berättas om hur Sigfrid kommer till den svenska kungen. Sigfrid, han var enligt legenden en engelsk missionär som Olof Skötkonung hade bett komma till Sverige. Men så på resan dit så hamnade han först i Danmark. Och den danske kungen blev ju väldigt, väldigt imponerad. Och det står så här att då blev kungen mäkta glad och tog med sig rikets herrar och furstar och for för att möta Sigfrid. Men han blev rätt så... han gillade inte det där riktigt, för han var ju på väg till Sverige. Och på vägen dit så hamnade han i Växjö i Småland. Och han hade också med sig sina tre systersöner, Unaman, Vinaman och Sunaman. Och när han då var i Växjö, Sigfrid, så fick han ett besked från den svenska kungen att vad trevligt, kan du inte komma upp här nu till Västergötland och döpa mig? Och innan han då lämnade Växjö så utnämnde han då Unaman som sin föreståndare för sin nygrundade kyrka i Växjö. Och dessutom så sa han till de andra två systersönerna, Sunaman och Vinaman, att, som det står, ni ska noga lyda er bror för att hedra Gud och ge djävulen mycket skam. Så reste då Sigfrid till Västergötland, kom till Husaby. Och där mötte han kungen, och så här står det i legenden: kungen var mycket glad och tog emot honom med mycket heder. Få dagar därefter, då gudsmannen predikade, så tog kungen kristendomen, det vill säga han lät döpa sig.
och alla de som tillhörde honom. Ja, det, om detta här står det också i Västgötalagen som kom också på 1200-talet. Att det var Sigfrid som då döpte kungen. Det finns Adam av Bremen på 1060-talet. Han skriver att jaja, Sigfrid, han var missionär. Men, och han kom från England, men det var den norske kungen Olof som kallade på honom för att han skulle missionera i Norge och i Sverige. Hur var det då med det? Vem var det egentligen som döpte Olof Skötkonung? Ja, då får vi faktiskt ta in det källmaterial som Thomas Sielski och jag har undersökt under flera år som rör Harald Blåtand och Harald Blåtands grav i norra Polen i Wiewkowo. I denna graven, när man påträffade denna graven, så hittade man ju självklart kungens skelett, men också en ofantlig skatt, en guldskatt. Men här, och det var i en stenkrypta. Kungen vet vi utifrån den här källan Gesta Vulensis som vi också då har fått tillgång till, som har då tillhört den lokala greven en gång i tiden nere i Wiewkowo. Den var ju då skriven på 990-talet, så det är en väldigt, väldigt spännande tidsdokument här till skillnad från de här legenderna som är flera hundra år yngre. Men i vilket fall som helst, med det här materialet så har vi konstaterat att kungen dog 985 och han har ju givetvis begravts i en träkammarkista. Men den graven som han ligger i, det är en stenkammargrav, en liten krypta kan man säga, men en stenkammargrav som man kan har kunnat komma in i. Och det betyder ju att någon efter det att han har dött 985 har lagt honom i en finare grav tillsammans med sitt gravguds. Troligtvis i samband med att man har försökt helgonförklara kungen. Och det som är intressant är att de kyrkliga digniteter, den biskop som har gjort detta, flyttat över kungen till den nya graven, antagligen för att han skulle få en värdig grav eftersom han skulle bli ett helgon. Han har lagt sitt personliga bröstkors, bröstkors som han har burit i graven. Och där står hans namn, den här biskopen. Och den här biskopen, han dog 1014. Så den här stenkammargraven är alltså gjord rätt så strax efter kungens död 985. Men där finns en annan sak också i graven. Och där fanns blyplattor. Och på dem har man ristat in namnen på de som var med vid den här gravläggningen eller överflyttningen av graven. Och det är två namn. Och en av dessa, och det är samma person som är vars namn är inristat på det här korset, där står också att den biskopen var biskop över Sveonerna. Och den andra personen, munken som var med, omtalas också att ha varit med uppe i Sverige när man döpte Olof Skötkonung. Problemet är bara att detta är inte Sigfrid. Det är en helt annan biskop. Så tyvärr. Den här källan i Husaby, det var inte där som den första kristne svenske kungen blev döpt 1008. Det var på en helt annan plats. Visst kan historia vara väldigt spännande.